Årets Margareta-pristagare Emelie Wik Lundberg är tydlig med varför hon blev företagare. Som 22-åring stod hon inför ett val att studera vidare på HDK i Göteborg eller starta eget företag i Skärhamn. När det kom till kritan var valet trots allt självklart. Att få styra sin egen utveckling har hela tiden varit en stark drivkraft. Är vi inte jämställda i Sverige idag? Behöver vi ett kvinnligt pris? Absolut, det tror jag. Därför att det är så, jag ska inte säga att det är lättare för män, men vi har andra saker som vi får tampas med. Är man ung och kvinna så blir man väldigt mycket mer ifrågasatt. Att hela tiden behöva hävda sig i allting, det är lite tröttsamt. Att få Margareta-priset är ju också att man är en förebild för andra företagare. Mm. På vilket sätt är du en förebild, tror du? Driven kanske, och ser allting positivt och att man faktiskt kan lyckas. Och att man ska köra på det som man tror på och vad man brinner för. För att då har man i alla fall försökt. Jag vill inte vara 65 år och gå i pension och ångra att jag inte försökte. Och vad betyder då Margareta-priset för dig nu? Det är jätteroligt. Väldigt roligt. Och framförallt nu när vi har haft en sån tuff period. Vad är det som har varit tungt? Vi har haft inbrott har vi haft. Och så mycket sjukdomar. Och för sjuk är man ju inte som egenföretagare. Och att man faktiskt blev dålig så att man inte kunde resa på sig. Vad drar du för lärdom av våren? Det blir inte bättre för att man gräver ner sig eller blir depp eller sådär. Utan det är bara att ta nya tag och så köra på med nytt. Det är någonting du pratar om hela tiden. Att ta nya tag. Är det det som är din styrka? Ja, det tror jag. Jag tror framförallt att jag inte ser omöjligheter i saker. Utan att jag ser möjligheter. Sen så måste jag lära mig kanske att säga mer nej till saker. Och inte hoppa på allting för att allting är så roligt. Jag blir ju väldigt sällan nöjd med det som jag gör. Jag tror att det är nyttigt att vara självkritisk och nyttigt att fundera på om det är färdigt eller inte färdigt. Men du har fått ett uppdrag som kyrksinnet av alla kyrka. Ja, det blir ju i alla fall en liten påminnelse om att jag kanske kan det jag gör. Vad är nästa steg då? Nästa steg, framförallt nu, så är det ju att göra klart mitt. Göra klart kyrksilvret, göra klart de sista delarna. Och sen så till hösten så får jag en ny lärling. Och då öppnar också massa roliga saker som man ska göra. Göra ny studieplan och nya produkter. Och sen så är det rullar på med stora beställningar och sådär. Du är väldigt engagerad i konstvandringen. Jag är kommunrepresentant för Tjörns konstnärer. Försöka samordna så att vi kan ha en fin samlingsutställning. Och nu förra året så hade vi, eller i år är det ju, som vi hade på Akvarellmuseet.